Hej, vad kul att du hänger med. Varmt välkomna. Och jag äter min frukost och då ska jag köra en bit till och ha det så bra medan du tittar på filmen. Den här veckans resan börjar lite under Bourges, 300 kilometer från Paris, och målet är att köra förbi Luxemburg. Och jag väljer som vanligt som mest landsvägar. Och vid Långvi kör vi vänster förbi Luxemburg och på Wils. Där kör vi in i Luxemburg till hamna i Saint-Vith. Och här hamnade jag bakom en kö i biet och jag förstod inte vad problemet var. Det tog mycket tid. Och till slut såg jag att det var en palldragare, en elpalldragare som stod fast på vägen. Och med en annan palldragare kunde de ta bort den. Och här har vi första ställplatsen för den här veckan. På vänstersidan det är 3 platser, men tyvärr ingenting funkar längre för el eller färskvatten. Men det var skönt att kunna stå där. Efter en natt körde jag vidare. Det här är en jättefin ställplats. Man får stå där, det är bredvid byn egentligen, det är lugnt och det skulle finnas vatten och så vidare. Men tyvärr, det var även ur bruk. Titta där, Frankrikes finaste fotoaffär. Den här ställplatsen är verkligen jättefint. Har allt, vatten och kan tömma toalett och gråvatten. Jättelugnt, fina promenader
och en fin by med många affärer. Och då blev det tid att tanka bilen. Det är 300 meter framför ställplatsen och du ser en stor affär att handla mat. Perfekt egentligen. Och där ser vi redan skylten för ställplatsen. Den är inte så fint, men det är praktiskt och lugnt. Det finns färskvatten och man kan tömma toalett och gråvatten och kostar ingenting. Så det funkar jättebra. Och nästa dag kör jag vidare till nästa ställplats. Det är många ställplatser från Sydspanien till Holland och Sverige. Och här finns många platser, färskvatten och man kan tömma. Idag är en jättefin dag. Vädret nästan ingen blåst. Så utmärkt till motivblockera lite. Slangen är redan genomfört vid fönster och kompressorn är inkopplad 220 volt och den står under bordet och den är jättetyst. Så det är skönt. Så nu är det att bara blanda ihop färg som jag vill ha och då ska jag motivlackera.
Titta vad fint de färgkontraster. Här kör jag in i världen. Mycket turism också där. Nu närmar jag den mest värdelösa ställplatsen jag har varit med om i mitt resa. Men ibland har man inga val, så man tar det för givet att det ligger bredvid vägen. En gammal byggnad bredvid och mycket skräp på parkeringen. Men så är det ibland. Ibland får man vara glad att man får stå där. Platsen ligger i Långvi och det är precis framför Luxemburg. Vilken natt. 3:15 är det och då står där en lastbil, blåljus med motor som är igång. Nej, det här är inte bästa ställplatsen. Usch. Jag misstänker att det var en bil från brandkåren i natt. Det var lite eld i byggnaden bredvid och du ser mycket skräp och jättetråkigt. Och ställplatsen har inga vatten längre, men man kan tömma, förresten ingenting. Såg du skylten? Jag är i Luxemburg. Men, vad är det för väder? Snö på vindrutan? Nej, usch. Och det blev bara värre och värre. Jag hade förväntat att köra mot våren. Nej, det vill jag inte ha. Ska jag vända? Nej, och då var det dags igen. Efter det dåliga väder ska jag först tanka och ta lite lugnt. Tyvärr, min tank är bara 90 liter och jag vill inte köra lägre än en kvart, så jag måste tanka ofta. Såg du skylten? Jag är i Belgien. Och när du inte har sett det, då kommer där en skylt till. Belgien. Sista ställplats för den här veckan. Dåligt väder med jättefina träd. Titta på alla blommor.
Det gör mig glad. Den här ställplatsen har 4 platser för husbilar, men det är inga untomplats, så man kan stå var som helst och det är inga problem när jag var där. Där har funnits vatten, men det funkar inte längre. Och tömma är jättetråkigt med någon slang, så man kan inte komma åt med bilen. Nu, efter många frågor, hur är det med motivlackeringen? Vad ska det vara? Det ska vara en gammal husväg. Så hela vägen blir motivlackerad. Det kommer lampor, det kommer fjäril, det kommer fågel och lite belysning. Så det här är bara början. Och den här måste jag göra i ordning och klarlagt på det. Men med den här fina bilden tackar jag för din uppmärksamhet. Och jag önskar dig en jättefin vecka. När du tyckte om filmen, ta en abonnemang, prenumeration och ge mig tummen upp. Hoppas vi ses nästa vecka. Hej då!